Att åka tillbaka till vandrarhemmet känns väldigt kul. Man har ju hört och sett så många andra vara med om jättemycket saker. Och vi själva sist vi var där, vi fick ju inte riktigt det gensvar vi ville, varken på instrument eller annat. Vi fick väl visst en liten obehagskänsla och sådär, men ja, vi ville en sommar mer och det hoppas väl vi på att vi får uppleva den här gången. Det ska bli kul att åka tillbaka till Borgvattnet. Det känns som att det behövs en returresa där för att göra det igen och se om det har ändrat karaktär eller om det är lika lugnt fortfarande. Jag hoppas ju verkligen på att vi får en revansch den här gången. Det känns som att det ska hända saker här. Med tanke på vad alla har berättat om det här stället så hoppas jag att det är lite mer aktivitet än vad det var sist. Sist hände mycket för mig när jag satt inne i skrubben. Och jag hoppas att jag kan få uppleva ännu mer denna gång. Borgvattnet, en plats som teamet har utrett en gång tidigare. Fotsteg och obehagskänslor är något som man minns från föregående besök på denna plats. Vad kan man dokumentera denna gång i vandrarhemmet? Finns det något mer som döljer sig i mörkret än vad man hittade sist? Det teamet inte visste i förväg var att denna kväll skulle bli en av de mest aktiva utredningar som de någonsin gjort. Att gå runt i det här huset känns ju speciellt. Alltså, jag tror att man har ett visst adrenalinpåslag liksom, för att man vill så gärna bara plocka upp instrumenten och börja utreda. Vandrarhemmet. Ja, det var väldigt lugnt här sist. Ja, man har ju sett så många andra som har upplevt massa saker här. Mm. Men speciellt de som var i sängen. Och dragen i fötterna och strypt och allt möjligt. På det här stället har ju faktiskt folk blivit dragna i fötterna och blivit strypta, så att jag vill gärna känna någonting ordentligt. Ta tag i min arm eller någonting som jag inte kan förklara. Det hade varit jättekult. Vad hade du för känslor när du var här nere, om du kommer ihåg från sist? Alltså? Jag tror inte jag kände någonting speciellt här. Nej. Alltså det var lugnt. Ja. Jag vet inte, det känns mindre än vad det är. Jag tycker det känns mindre än som jag minns det. Jag vill minnas att det var större. Jag har nog kvar samma storleksuppfattning, tror jag. Du har gjort om här, va? Ja. För att inte möbleringen var så här sist. Nej, det var det nog inte. De vill nog också, som alla, förnya sig lite eftersom. Mm. Nej, men det jag minns från förra gången var ju att när jag som i stod här så var det som att jag såg någonting i ögonvrån. Alltså du vet, inte sådär att men typ att jag ser någonting som händer bakom mig. Du vet när man ser men någonting. Jag kommer ihåg den grejen. Ja. Och jag sen kommer ihåg att jag ville inte stå med ryggen ut mot hallen. Nej. För att det kändes obehagligt. Kommer du ihåg längre bort där i hallen när Julia satt i skrubben? Mm. När det var någon som tog mitt hår? Just det. Det var ju också med ryggen mot den här hallen. Just det. Nu när man går runt här och ser hur det ser ut och kommer ihåg, det poppar ju upp minnen från förra utredningen. Alltså det är ett häftigt hus där. Men det var mörkt där sist. Jag kommer ihåg när jag och Micke var där på övervåningen så jag blev ju riktigt, alltså jag kände mig inte välkommen här. Nej. Undrar om man kan få den känslan kanske i kväll också. Mm. Att man inte känner sig välkommen. Mm. Ser verkligen fram emot att se vad det här huset har att erbjuda oss ikväll. Vad tror du? Ja, jag har ingen aning. Alltså, det var ju ett speciellt hus. Det var ju inte så jättemycket sist. Nej. Det fanns ju en del obehag. Julia hade en del i garderoben. Men utöver det så var det ju ganska lugnt. Det jag är intresserad av nu, vi ska ta en intervju med Filip. Och kanske få en lite mer djupdykning. Sist fick vi ju mycket om just bara prästgården. Vi får väl se vad han har att berätta.
Jag heter Filip och jag och min sambo, det är vi som tar hand om Bovens pressgård och vandrarhem här uppe. Vandrarhemmet i sig byggdes som ett bostadshus för pigor och drängar 1876 då, om inte tidigare. Vi har inga riktigt bra uppgifter på när det byggdes, men det är åtminstone lika gammalt som pressgården, om inte äldre. Sedan så har huset stått tomt i ganska många år och sen varit bostadshus på senare år då. Sen från den paranormala aspekten så är det ju ett helt annat hus. Det låter ganska mysigt och charmigt när man tittar på det och är här. Men det är en helt annan känsla när man kommer hit och det är mörkt och man har turen att få vara med om det som finns här. Eller oturen. Tragiskt dödsfall på en kvinna som fick hjärtinfarkt ut på åken, ute på potatisfältet. Ut bakom vandrarhemmet då. Och sen har vi ett annat dödsfall av en kvinna som, ja, det spekuleras lite i vad som har hänt, men hon har på något vis ramlat ner för trappan och brutit nacken. En hel del paranormala fenomen här. Vi har en man som finns i det här huset som sägs vara ganska våldsam och ilsken mot kvinnor just. Sen har vi ju även en kvinna som ska finnas här som är mer omhändertagande, som är ganska snäll. Man kan känna sig ganska trygg med henne. Man kan känna en värme som kommer, som att någon kommer att ta hand om en. Varpå när man får igenom den här mannen så känner man verkligen som att ja, men det tar stopp. Det är som att, till skillnad från när man känner av henne. Själv har jag ju upplevt också hur mycket som helst i det här huset. En kväll när jag hade ett mini-event som vi brukar ha här i Borgvattnet, så hade jag med mig ett gäng. Kommer upp och ser att ena lampan tänds när vi är på väg upp. Vi håller på att gå upp för backen här och kommer upp till vandrarhemmet och så ser vi att lampan tänds. Och när vi har event så låser jag upp husen i förväg, så jag tänker att ja, men det kanske är någon som har smugit sig in och ska spela oss ett spratt. Så jag ber de som följer med mig att vänta utanför och jag går in med ficklampa och kollar om det är någon som har gömt sig som vill jäklas lite. Så jag går igenom hela huset, jag går på bottenvåning här med ficklampa, ser ingenting, händer ingenting. Jag börjar kolla igenom lite så det inte är någon här, går upp på ovanvåning, kollar igenom sovrummen. Och när jag kommer till sista sovrummet så har vi som en sovalkov. Och när jag rundar där och ska titta runt hörnet och se om det, så det inte är någon där inne, så är det som att det bara tar stopp, som att jag går in i en vägg och det bara smäller om mig. Så jag bara vänder på klackarna och går ut och säger ni får gå in själva, jag vill inte vara kvar här. Varav en var stor skeptiker. Och de går in, jag berättar ju såklart vad jag har varit med om, men de går in och ja, men lite tveksamma till det jag har varit med om och börjar gå runt lite här på bottenvåningen och börjar utreda. De har med sig lite utrustning och får väl lite utslag och sådär, men det händer inte så jättemycket. Men sen bestämmer de sig för att gå upp. Och när de kommer till köksdörren så ser de att köksdörren är stängd. Och de försöker helt enkelt öppna köksdörren. Och det är som att någon har ställt en stor sten framför. De lyckas inte. De är två äldre män i 50-årsåldern. De lyckas inte trycka upp dörren. Båda två står och trycker på dörren. Och till slut får de upp den då. Och när de väl får upp dörren och går ut till hallen så är det som att någonting flyger ner för trappan. Som att någon kastar någonting mot dem. Så när jag kommer upp och ska hämta dem, då har de inte ens hunnit att gå upp på ovanvåningen och titta och utreda, utan de står fortfarande och kryper på backen och letar efter någonting som ska ha kastats mot dem då, ner i hallen. Så att det är en väldigt, väldigt stark upplevelse som vi har här. Två tjejer som var här och hyrde huset lite som en utmaning, de skulle komma hit och de var väl också ganska skeptiska av sig. Och det hände faktiskt ingenting under hela kvällen som de lägger märke till i alla fall. Så de går och lägger sig ganska besvikna. Och när de ligger i säng runt 1-2 tiden på natten så vaknar en tjejen av att hon hör ett gurglande ljud, vänder sig om och ska titta på sin kompis och ser hur det är som en svart massa som är ovanför hennes kompis och ser hur kompisen chippar efter luft. Och som kompisen beskriver då är det som att hon känner sig strypt nästan, eller som, så de båda får ju panik, tar sina grejer och drar härifrån. Och de, senare skrivit i gästboken att de kommer aldrig mer tillbaks, vilket är ganska förståeligt. Vi uppmanar ju alla att ta det försiktigt i trappan, då vi har ett dödsfall av att någon har ramlat i trappan. Det är en ganska brant trappa, så att man bör ju vara försiktig i den, men den har en känsla efter sig. Sen har vi ju många också, nu när vi väl pratar om det med trappen, kommer jag tänka på att vi har ju många som hör någon som springer med tunga kängor på ovanvåningen när man står nere, och det har ju faktiskt själv upplevt när jag har varit här en kväll och städat. Att ja, men vi var här, plockade i ordning allting och skulle gå. Skulle precis låsa huset, så vi stod i hallen och skulle ta på oss skorna. Och så hör vi bara hur det är någon som springer från ena ändan i hallen på ovanvåning till andra ändan. Man hör stora tunga steg. I perioder så kan man få väldigt mycket ondska och negativ aktivitet och negativ energi här inne. Men jag tror att
ni kan i alla fall förvänta er och kunna få fysisk aktivitet, tror jag faktiskt. Alltså jag tror att många gånger när man är i det här huset så kan man få vara med om saker som inte hör till det vanliga. Det är inte utrustningen som börjar agera, utan man kan faktiskt fysiskt själv kunna se ja, men som dörrar som rör på sig, som jag berättade tidigare, som inte går att öppna. Man kan höra fotsteg, mycket ljud framför allt. Tror att det kan vara stor möjlighet till att kunna få med. Nu börjar det bli kväll och det är äntligen dags för utredning. Jag ser så fram emot det här. Med den information vi har fått från Filip samt det vi fick uppleva sist vi var här i Borgvattnet. Det ska bli spännande att se vad vi kan få för resultat, om vi kan koppla det då till händelser som har hänt tidigare i huset och i närområdet. Okej, vandrarhemmet. Är det någon som är med oss här inne? Vi har ju varit här inne tidigare. Men ni kanske känner igen oss. Caroline heter jag. Micke heter jag. Om det är någon här får ni gärna gå fram till någon av de här lamporna som lyser. Och vi har även i hörnet kan ni svara nej och ja på våra frågor. Bollen. Det är ju den här trappen som folk har känt att de har blivit, alltså att man känner som att man blir knuffad när man går. Mm. Folk har ramlat i den här trappen också. Mm. Så det är intressant att veta om det antingen är att någon knuffar ner en, alltså när man är där uppe. Ja. Eller att det är bara någon som går här och tycker att ingen ska vara här i vägen liksom. Nej, precis. Har vi någon som är med oss här i trappen? Om du inte är här nere med oss, kan du komma ner här till oss? Och gå förbi de här instrumenten och ta in någon av dem så vi vet att du är här. Kan du göra din närvaro känd på något sätt? Om det är någon som är där ute i hallen så kan ni komma in hit. Kom in hit till oss. Och grämpa den. Kan du ta tag i den ännu hårdare? Det är väldigt stabilt också, eller så här stadig. Men... Vi provar att flytta den här. Jag vet inte. Har vi någon här i trappen som kan göra sin närvaro känd? Kan du, om det är någon här utanför, kan ni komma in? Jag vet att det är lite saker i vägen, men det är bara lite instrument som kommer lysa och låta lite så att vi vet att ni är med oss. Och den lampan med den blåa lampan med pinnen. Den, exakt den. Tack så mycket. Kommer från hallen och in hit. Kolla. Mm. Du får gärna komma hela vägen in i rummet här. Det är som att det är väg ut igen. Nej, nu kommer jag in. Precis. Ser du andra sidan också? Är det två stycken? Ser det är du? Två stycken, ja. Två stycken. Precis, kom in hit till oss. Trevande. Ja. Kan du komma in här i rummet? Och den slutade med att det var mot rummet. Ja, och den stannade. Sista lampan var hitåt. Lät det någonting eller? Nej, jag hör inte. Jag tycker det känns spännande här i trappen. Mm. Med tanke på att det ska kunna hända någonting här. Mm. Men det känns ändå lugnt. Sen har vi den här röda lampan. Den låter så här, om du när den. Startar den nyss om sig? Om du när den. Det var jättekonstigt. Ingen aning. Jag hörde också. Tudut. Det är väl släta som att den. Ja. Tudut. Kan du komma ner för trappan?
Eller kan du göra ett högt ljud? Eller komma och prata med oss? Är det en man vi har med oss? Gå fram till något av instrumenten om det är en kvinna vi har med oss. Bollen! Kan du röra den där bollen igen? Kan du peta till den lite grann? Ta energi av mig om du behöver. Men om du kan få bollen att blinka en gång till. Det är den känslan jag har också. Det är som för tyst på något sätt. 4-5 gånger. Ja. Kan du ta tag i den här pinnen som är bredvid bollen? Lägg den här. Lägg av! Jag har faktiskt fixat så vi har tillgång till lite mer här ikväll. Jag tycker jag hör dunstar nerifrån. Jag tror att vi hör det här. Åh, kolla! Åh, jävlar! Precis när jag sa jag hörde dunstar nerifrån, då löst hela periskopet upp. Såg du hur mycket det där var? Det var ju typ alla. Alla förutom en pinne, jag fick också rysning. Hela ryggen, alltså shit. Det där var typ det sjukaste. Ja, jag har aldrig varit med mot en lyssning så där mycket. Vad gött att man stod en halv meter ifrån också och bara... Du som gick fram till den där blåa, kan du gå fram till något av de andra instrumenten som lyser här? Antingen den här järnpinnen som sticker upp. Eller om du kan gå in genom dörren så kommer vi också höra att du är här. Eller så kan du gå fram till den där pulserande blåa lampan. Ser du de här två bollarna som ligger här? Det ligger en i sängen och sen ligger det en i soffan där. Om du petar till dem lite grann, då kommer vi också se det. Då kommer de börja blinka och lysa. Kan du röra i någon av de här två bollarna som är här? Och den blinkande blåa lampan, kan du gå på ena sidan och svara ja? Vill du demonstrera med handen? Då har du ja på den här sidan och nej på den här sidan. Så om du vill svara på våra frågor så kan du svara via den där. Vi hörde ju fotstegen. Fotsteg hörde vi förra gången. Det är jag som låter. Ja. Det är hela tiden ljud. Ja, så här hör jag ingenting. Hörde ni det där? Nej. Alltså en sorg, men hörde ni dunsjäveln? Nej. Gick fram till pelan och där nere lät det skitmycket. Oh, kan du gå ut och kolla själv också? Skojar du? Nej, varför skulle jag skoja om det? Alltså nere vid tappen? Ja, nerifrån. Det lät som alltså, många dunstar. Kom till trappen, hörde ingenting först. Och sen rejäla, alltså efter varandra. Inte att det knackade ett trähus, utan det var liksom, det dunstade till. Och fick kanske lite panik. Jag var inte beredd att höra så tydligt och så mycket. Ja, känn på min puls. Det är jättehög puls. Jag ska försöka få fram på klockan. Nej, alltså det där var... För precis när jag hade sagt att nej, men jag känner ingenting. Eller jag hör ingenting här ute. Då smällde det ner flera dunsar. Du var då märkbart tagen. Ja, men alltså det var verkligen så här. Jag skulle bara typ motbevisa er bara... Ja, men här ute låter det ingenting. Så gick jag fram hit och ställde mig så här. Och så dum, dum, dum. Och då nej. Ja, jag hoppas verkligen mikrofonen plockade upp det. Vad säger skeptiken i dig då? Men det här huset är, alltså... För jag ska, det är bara här i trappen. Ja, men ja. Nu ska jag gå upp fram och visa att det inte är några konstigheter. Gå upp för trappen, det är inga konstigheter. Det blir ännu mer så här, varför tog det emot så mycket sist? Ja. Varför gick det inte att gå upp för trappen sist? Det stör mig lite grann. Det är lite konstigt. Ja. Men alltså, ja. Men det här huset är ju verkligen gåta. Ena sekunden, då är det så här, ja, men det är inga konstigheter här. Mm. Och andra sekunden, då kan ens känslor bara vända om helt och hållet. Typ så här, jag vill inte vara här. Mm.
Det var ju precis så jag kände när jag var inne på vinden förra gången vi var här. Ja. Då var det så här, ja, nej, men det är lite obehagligt. Och sen började det spela instrumenten och man bara, get out of here. Ja. Men det är någonting som helst. För du hör ju nu när vi står här att golvet knakar till, ja, för att vi existerar här. Ja, ja, ja. Men det här var liksom dova, det var nerifrån. Ja. Fotstegen vi hörde, det hörde vi också nerifrån. Ja. Eller när vi var här uppe. Ja, nu när jag och Samir hörde med släpljuden och fotstegen. Ja. Ja. Har vi någon som är med oss här inne? Kan du gå fram i så fall till något av instrumenten här för att göra din närvaro känd? Vi skulle vilja kommunicera med någon, om det finns någon som hör oss här. Samir heter jag. Det här är Julia. Vi har varit här en gång tidigare. Och fick mycket kontakt då i alla fall. Vi skulle gärna vilja se om vi kan få det nu igen. Har vi någon som är med oss här? Oj. Här sist fick vi mycket kommunikation. Ja. Och då fick vi mycket på speldosan som är på den position som den är nu. Ja. Snälla se att du hör det där. Är det någon som är där uppe? Kan du göra ett... Kan du stampa i golvet? Men i det här rummet i alla fall. Mm. Har vi någon som är här? Kan du göra din närvaro känd? Kan du gå fram och ta i den här antennen? Eller gå fram till något av de här andra verktygen? Var det? Det knäppte till här. Finns det någon med oss här inne? Sist fick vi fram namnet Per här. Inne. Finns det någon Per? Eller Märta här? Jag säger ju att det är någonting. Nu knäppte det. Ja. Jag hörde det jättetydligt. Ja. Alltså knackningar och småljud, det verkar vara hur mycket som helst sånt i huset på båda planen. Och det är väldigt intressant att veta vad det kan vara. Jag menar rent logiskt, ett trähus, det kan ju låta om det blåser mycket ut att det knakar. Men det här är alltså liksom knackningar. Vi hör väldigt tydliga knackningar, jag och Julia, när vi står i det rosa rummet. Och sen hör vi även knackningar och ljud från receptionen som är rummet just bredvid. Och det är ju högst intressant. Som vi brukar säga, instrument är ju väldigt häftigt, men... När man får sådana här fysiska ljud och grejer, liksom, det är ju det vi brinner för. Det är det vi vill få fram. Liksom. Känner du det här inne också? Det blev kallt. Jättekallt blev det nu. Jättekallt blev det för mig. Det blev jättekallt. Jag har gåshud över hela kroppen. Det var en sån där knäppning jag hörde tidigare. Ja, den där var jättetydlig. Det gick inte att missa. Kan du röra vid den här bollen som ligger här på sängen? Kan du knäppa här en gång till? Det blev jätte kallt här inne. Ja. Jättekallt. Men... Ja. Det ska man förklara. Alla gillar ju att instrumenten indikerar på att det är någonting. Ja. Men att höra fysiska grejer, liksom ljud, steg. Det är häftigt. Det börjar bra här nere. Ja, det gör det verkligen. Nu har du både där inne och där. Och här. Den här igen. Den spelar i trappen ordentligt nu. Här inne också. Alltså va? Vi har inte ens hunnit starta alla instrumenten. Alltså va? Men skyndar du att starta resten då? Fluxen. Kan du gå fram till någon av de här andra instrumenten? Nej. Fluxen sa ja. Och kattboll bakom Samir. Alltså, va? Vad händer?
Det är ljud överallt, blinkar överallt. Alla grejer är igång. Det är tre ställen samtidigt nu. Alltså, kan du gå bort från den där så att den slutar spela? Utslag, den. Där har du två instrument samtidigt för, i det rummet. För att vara lite tydlig också, att speldosan är riktad åt det hållet där det nu lyser. Så. Den står ju kvar fortfarande. Det är det längsta statiska fältet vi har haft på den här någonsin. Ja, den där är jättelång. Ska jag stänga av den här då? Ändå en intressant grej om jag får påpeka. Hjälp! Någon ställer sig just här. Mot speldosan. Det känns som att man står mitt i ett inferno. Vem är det vi har med oss här? Ska vi testa stänga av eller flytta den till ett annat rum? Ja, vi provar det. Nu är det jättemycket aktivitet där nere. Det var väldigt mycket för huvudet. Man visste inte, men ska vi ta den här? Ska vi ta den där? Det var verkligen i alla rummen. Den där låter. Till slut fick vi som stänga av instrument för att det var för mycket. Och då tycker jag att man har lyckats ganska bra ändå. Jag kommer ta bort den här nu. Och vill du fortsätta kommunicera med oss så får du komma hela vägen upp på övervåningen. Jag kommer att stänga av den som är här inne också. Så du får gå fram till något annat instrument istället. Tack så mycket. Nu provar ställa in. Jag provar att lägga en kattboll här för att kolla om det fortfarande kommer vara aktivitet här fast med ett annat instrument. Jag tänker att då kanske man får någon som tittar sig i spegeln. Okej, ska vi summera då? Vad hade vi egentligen? Vi hade båda speldosarna samtidigt. På olika ställen. Och samtidigt på speldosan inne i gula rummet så har instrumentet precis framför. Så två instrument har reagerat på samma. Förhoppningsvis samma sak. Ja. Och så fick vi ja på fluxen. Ja. Där är vi nu. Vi har fått några röster. Alltså när det blir sådär att det blir som ett inferno och allting är igång överallt. Det är svårt att liksom samla sig och bara okej, vad ska vi fråga? Vad ska vi utreda? När det händer grejer liksom vart man än tittar. Det är svårt att greppa liksom hur man ska göra. Micke heter jag. Hej. Om ni vill kommunicera med oss på något annat sätt än via speldosarna så kan ni gå fram till något av de andra instrumenten som lyser. Antingen fluxen där som pulserar blått eller någon av de här andra lamporna som lyser. Eller putta till någon av bollarna. En boll ligger i sängen här inne i blåa rummet. Precis. Eller så kan ni bara prata med oss. Så kommer vi höra er via röstlådan. Vad heter sonen eller barnet som de har sett här? Eller som har varit här? Walter. Har vi Walter med oss? Hej, det är Frank. Det gick jättesnabbt. Det var ingen sån långsam vandrare som där inne. Jag tycker att det där är det coolaste instrumentet. Ja, och just för att det är så svårt att få igång också. Ja. Typ REM-podden, man kan råka stöta till den med handen, då låter den. Den där, den låter. Så en skatt. Ja. Skatt. Ja. Den är som... Den är svår. Ja. Per, är du med oss? Du och jag har ju pratat tidigare, Per. Så om du är med oss här ikväll så kan du göra din närvaro känd. Eller Märta. Utslag där. Igen. Vart då? Ja, den blinkar till en gång till.
Märta, är det du som är med? Eller Per, är det du som har vandrat omkring här? Vi tror oss ha hört dina fotsteg sist vi var här. Är du fortfarande och vandrar omkring i den här byggnaden? I så fall är du hemskt gärna välkommen att få prata med oss eller visa att du finns med oss här inne. Var det att de hade känt av någon de någon som de misstänkte var Per eller en annan man? Tänker man att det är någon annan? Det där var ett sånt där äckligt hånskratt. Det lät inte som någon glad energi det där. Det lät så här. Ska vi ta... Tolka det som att det inte är Per. Kommer du ihåg det? Jag tror inte att det är Per som är... Per känns inte som en elak energi. Nej. Hjärt, alltså det känns som en hjärtesorg kring Per. Däremot så har jag har ju känt alltså att det har varit obehagligt här. Jag tänker typ så här, just att det fysiska, det här med att för vad jag har förstått nu i efterhand så är det mer än jag som inte har kommit upp för trappen. Att det har känts som att det har varit bara någon vägg som har... Och det fick vi veta efter att Jo, men när jag var här först, jag hade ingen aning. Nej. Jag visste ju inte någonting om det här stället. Du som har vandrat i det här rummet, om det är Per eller Märta, kan ni komma och gå här igenom igen? Vi vill gärna se om ni kan få den att... Vi slår direkt. Lysande val av oss att välja att göra ett återbesök även på pressgården. Det verkar vara helt galet idag här. Kan du ta tag i den lite mer? Gå ännu närmare den. Fortfarande där inne. Den lyser fortfarande. Det är dosan också. Kan du backa bort från den här? Kan du gå till den här framför mig här? Den lyser ju fortfarande. Ja. Kan du backa bort från den här? Nej. Kan du gå runt den där så den... Nu står du bara på ett ställe. Kan du gå som på andra sidan så den börjar lysa att det går runt? Gå mot Julia. Kan man bikta sig här inne? Skulle jag kunna få prata med en präst här? Liksom in i... Vem är det som vi har med oss? Kan du säga vad du heter? Kan du säga ditt namn? Här igen. Där igen, kolla. Oj, det knakade här inne. Knakade här inne? Ja. Nej, men vi började med att slå igång jag och Julia alla instrument på nedervåningen och kammaren var ju direkt fullt utslag på framförallt periscope-funktionen. Och sen började REM-podden just utanför låta och speldosan började spela i kammaren. Det var liksom full aktivitet där och det jag minns från sist vi var där så var det ju väl en del röster men det var inte mycket mer än så. Så jag är väldigt, jag blev lite mållös alltså, och vet inte vad jag ska säga riktigt runt det. Mer än att det var riktigt häftigt att det blev så mycket aktivitet där. Speldosan igen. REM-podden. Oj, nu är det starkare. Oj. Tack så mycket. Tack så mycket. Är det någon som har dött här som är med oss?
Är det någon som har gått bort här? Är Märta kanske med oss? Alltså, jag har aldrig varit med om så mycket alltså. Alltså... Samtidigt bara så här. Alltså alla instrument, mer eller mindre. Okej, om du vill kommunicera via den där då. Precis, gå bort från den. Är det en präst som är med oss? Kan du ställa dig framför speldosan? Tack. Vänta tills jag ställt en fråga. Är det Per som är med oss här inne? Per, är det du? Tack. Vänta tills jag ställer en fråga. Jag avvaktar lite grann medvetet här för att se att det inte bara rullar på. Är det okej att vi är här i det här huset? Vill du att vi ska gå härifrån? Frågan om vi vill att vi ska gå härifrån. Tror den vill ha oss kvar. Vi slår av speldosarna. Vi låter den vila. Oh, kolla, direkt. Speldosan slår jag av. Vänd på den igen. Ja, så. Den lyser där inne. Lyser den? Kan du gå fram till den där igen nu då när du är på golvet? Om du går från den där, kan du fortsätta fram till den där som är där på golvet i så fall? Kan du ta ett steg hit mot Julia så den börjar lysa också? Nu blev det jättelugnt. Finns det några präster här inne som har dröjt sig kvar? Oj, snabbt. Har du jobbat som präst här och bott i prästgården? Ta ju den där pinnen igen då. Den här aktiviteten, det är bland det sjukaste jag är med om, alltså, som har varit nu. Men alltså liksom slå på och allt går bara bananas. Mm. Och så sen så, nu bara luften nu lite grann. Ja. Det känns verkligen som att det här huset har visat en annan sida än vad vi har varit med om tidigare. Förra gången vi var här så var det ganska lugnt ändå. Men nu är det ju som en, det är som ett helt annat ställe. Alltså det är ju jättemycket aktivitet. Vinden. Vi möts igen. Ja, jag drar igen. Ställer ut här lite. Eller hur? Ja. Eller hur? Eller då. Var exakt så där jag kände. Det där var ju bara naturligt. Alltså det ja. Man vill som hålla ett öga på det där. Ja. Jag kan göra så. Jag tar den här. Och så drar jag den här inne. Jag kände att jag vill ställa någonting här. Där uppe också. Det de har varit med om här då är att folk har suttit här fotograferat och sett. Åh gud, jag fick världens vink. Jag skulle säga att man har sett att det varit något där i hörnet. Uff, den kom hitet också. Och jag har världens rysning.
Jag säger det, det är någonting med den här vinden alltså. Jag i alla fall ska säga att de har suttit här folk och fotograferat och så har man sett en skepnad i hörnet där som man kan uppfatta som ett barn eller... Igen. Och så pekar den exakt där. Du kan ta i pinnen som är där uppe också. Om du vill få kontakt med oss. Men det är det där hörnet. Direkt jag kom in hit så tittar jag mot det där hörnet. Är det någon som är där borta i hörnet? Kan du få den där blåa lampan igen? Gå nära den så börjar den lysa vart du är någonstans. Vanligtvis så blir man ju glad när det blir utslag liksom. Ja. Det kändes inte lika trevligt. Nej alltså det var ju... Det gick ju... Det gick ju och satte ut den. Ja. Slog på den. Och så när du hade ju bara börjat komma tillbaka hit. Så bara... Börjar den lysa. Precis. Då gör vi så här då. Jag tar även den här i hörnet. Alltså jag måste berätta en sjuk känsla jag har just nu. Berätta. Den känsla jag har är att jag vill inte gå ut genom den här dörren. Vadå då? Nu blir det tvärtom. Jättesjukt. Öppna dörren. Nu känns det som att jag är trygg här inne, men där ute är det... Gud, alltså jag får... Känner mig jätte... Nej, okej. Stäng igen. Känner du det också, eller? Nej, men det, alltså, vet du, det känns nästan som att någon leker med, förstår du? Ja, precis. Alltså typ så här, gå hit. Nej, gå inte. Alltså, förstår du? Ja, precis. Som att man blir manipulerad på något sätt. Är du rädd nu? Ja, alltså jag får bara sådana här inslag. Alltså typ, alltså mänsklig intuition liksom. Ja. Som jag säger, först kände jag det där hörnet. Sätter dit instrument, vi får utslag. Alltså inte bara en gång, utan det kommer tillbaka två gånger till. Ja. Nu får jag känslan att jag inte vill gå ut genom den här dörren. Och nyss var jag att det var jätteobehagligt att stå här. Jag fattar ingenting. Kolla, lyssna. Kolla. Oj. Nu står den stilla. Det står i hörnet. Alltså jag får världens rysning också. Är det Walter som är här med oss? Är det han som leker med oss? Vet du, jag känner att det känns inte som det. Jag frågar det, men det känns inte som att det är det. Nej, det känns... Det känns inte som ett barn. Nej, det är som du säger, det är som att någon leker med oss. Alltså det är... Men är det inte lite sådär... Om du tänker efter nu vad som har hänt. Ja. Alltså vilka sorts upplevelser vi har haft här. Det är lite så här, man tycker man hör någonting. Alltså typ Caroline tycker hon hör någonting. Hon går ut. Ba ba bam. Alltså som att kom ut här och så skrämmer de en. Det är samma sak med dig. Det är så, det brukar ju inte vara på det viset. Nej, inte alls. Utan det brukar ju vara mer att man fiskar och lockar och försöker få kontakt. Precis. Det brukar inte vara som att någon... Jag kände också det, kände du? Fick du det? Ja, så här. Ja, kände du det? Gjorde du det samtidigt? Nej, men det är det jag säger, och nu pratar vi om det. Vad är det som händer alltså? Jag vet inte, det här är... Alltså det här huset har en helt annan karaktär än tidigare. Alltså som jag, det har inte varit något problem för mig att gå ner i en källare eller någonting. Nej. Men just nu när ni typ gick ut ur huset, jag kände att jag vill inte vara själv i huset. Absolut inte. Nej. Och så brukar inte jag känna. Nej. Och så fick jag världens rysning vid benen. Jag sa. För att du sa att det var lugnt. Ja. Åh herregud, det var bara vid benen. Okej. Okay. Kanske kommer någonting då. Har vi någon med oss här inne?
Där var det en knackning. Var det? Ja. Vart då? Typ någonstans här. Där i hörnet. Ja. Är det någon som vill prata med oss? Där. Där, oj. Oj, det försvann det. Ja. Gick den ut? Eller? Det såg ut som att den kom från rummet och gick ut mot... Nu. Oj. Hur känns det för dig nu här inne? Känns det fortfarande lugnt? Nu, för nu har det ändå varit några som har blinkat till. Ja. Det känns obehagligt. Det gör det? Mm. Jag tycker det känns obehagligt. Och jag har fått så här... Mycket rysningar vid benen. Ja. Att det har blivit extra kallt. Vill du ställa dig i det där rummet? Ja. Är det någon som är här inne? Speldosan här. Ja. Vem är det vi har med oss? Vill du komma in hit i kammaren? Kan du röra vid den här bollen som ligger på bordet? Den som ligger på boken. EMF-mätaren blinkar till igen. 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 Usch. Alltså, kommer du ihåg att sist vi var här, då kändes det här rummet obehagligt att vara i. Mm. Men det hände ingenting här inne. Mm. Ja, men nu har det hänt mycket. Ja, när... Under den här utredningen. Ja. Men bara, jag tycker bara hela skillnaden på... Ja, men på sist. Sist och nu. För sist var man ju så bara, ja... Det är verkligen olika från gång till gång när man är på sådana ställen. Ja. Om det är någon här, kan ni komma in? Ja? Ja. Fokus, tack. Oj, det kommer in nu. Ja, kolla. Tack så mycket. Till sekunden du sa, kan du komma in? Ja. Ja, det kan jag väl göra. Känslan man får nu i alla fall. Det är ju inte att det är någon alltså direkt ond energi. Eller man ska, det känns inte... Nej, det känns inget ont. Nej, jag tycker inte att det känns obehagligt alls. Nej. Det känns mer som att det är någon som men du vill så här, vandrar med och kollar. Vad gör vi nu? Vad är det här? Ja. Inget så här obehagligt, ingen rädsla. Utan det är som att det är någon som... Följ med och bara kolla läget. Kika vad vi gör för något. Mm. Kolla nu, kolla nu. Oj. Nu går den in igen. Vad häftigt. Oj, nu lyser den där blåa. Ja, kolla. Oj. Det var ett nej. Nej. På flukten. Nu blev det så kallt på Oj, benen. Oj, kolla. Det blev jättekallt om benen. Bara om benen. Ja, men det, jo. Jag känner det. Känner du också det? Ja. Känner du nu när vi kom ut? Ja. Mycket lugnare. Ja. Kan du gå hit mot oss? Kan du fortsätta gå runt där? Mot oss. Just nu som att det är parkerat. Kan du komma hit mot oss? Nu går den. Fortsätter den, va? Ja. Nu kommer den. Märta, det är du som är här inne. Märta, är det du som är här? Om det är någon här, kan du göra ett högt ljud? Det lyser fortfarande bakom dig. Nu slutar den. Men alltså, vilken märklig känsla. Mycket märklig. Men alltså, nu är det ju som igen att det är bara tvärlugnt. Nu känner jag ingenting. Nej, nu känns det ju. Ja,
Alltså ringer det i dina öron? Ja, alltså ringer det till för dig ja. Också. Om det är någon utanför här så kan du komma in hit. Kom in och sätt dig i sängen bredvid här så kommer vi se om du kommer in. Vad sjukt. Den går ut istället. Det gick ut. Du ber dem komma in hit. Ja. Nu går den andra ut. Kan du komma tillbaka hit mot oss? Gick ut också. Minns du föregående avsnitt när vi kom in i det här rummet? Att det var två som gick ut. Mm, så här va? Du fick just med dig på kameran och du startade kameran precis. Ja. Och nu igen är det som att två stycken... Samma rum va? Samma rum. Det är som att två stycken lämnar rummet. Mm. Vill du komma och ställa dig framför Caroline? Kan du komma fram hit till mig? Kom in i det rosa rummet. Kolla, kolla. Oj. Den där har verkligen gått på kommando, men jag får ingen uppmappning. Jag ska prova backa lite. Uppmappning i dörren. Ja. Där, så att vi klockan typ. Och lyser den där fortfarande, ja. Har du tänkt på att den här utredningen som vi har haft många gånger när det har varit två instrument samtidigt ja. På samma plats. Ja. Dels när den där och speldosen var igång. Mm. Vi har haft EMF-mätare som har varit igång ja. Med något annat. Det var väldigt mycket det har varit två saker mot samma. Ja. Nu den där och uppmappning. Ja, sant. Det är häftigt. Det är så här, det är knappt så att jag kan förklara bort det på något smidigt sätt. Bollen. Oj. Tack så mycket. Kan du röra vid den igen? Du som har varit här och gått med oss, du verkar som en nyfiken person. Du kan få svara på den här lampan. Oj. Ja. På den. Känns som att du gärna vill ha koll på vad som händer här. Och är nyfiken på vad vi gör. Är det kanske till och med så att vi har med oss Walter här? Ja, barnet. Mm, jag tänker på den. Ja, och när det bara är vid benen. Just det, för benen. Hur gammal var barnet? Typ 8? Jo, jag tror han var ganska liten. Jag kommer inte ihåg exakt, men... tänker det var en liten. Ja. Om det är samma person som har varit med oss har du testat de flesta av grejerna. Men du får gärna blinka med bollen skulle jag precis säga. En gång till. Ja. Kan du peta på bollen igen? Igen. Är den lilla pojken vi har med oss här inne? Lilla Walter. Hörde du det där? Var det inte du som lät? Nej. Det där var inte jag som lät. Jag vet inte vad det var. Det här inne känner jag. Alltså det känner jag att där inne också. Att här inne. Det är någonting. Är det någon som är här i trappen? Kan du visa dig i så fall? Gå upp här mot oss. Jag vet inte vad jag vill göra. Oj, där var det någonting. Såg du? Ja. Där. Vid dörröppningen. Vid dörröppningen.
Nu har den in där och där uppe. Ja. Där var det någonting, va? Det ser ut som att någon står och håller i räcket. Det är någon där alltså vid trappan. Mm. Jag är borta. Vad är det? Men det är nästan som att det är så här. Du vet. Att vi tittar fram och så att vi finner. Det där är en sekund och sen kss, borta. Se nu igen. Det står någon i dörröppningen. Jo, här. Två stycken. Det går åt varsitt håll. Men gud. Borta. Tack så mycket. Två stycken. Och de står i det blå rummet. Mm. De två energier gick nyss. Det ser ut som en liten. Ser du? En stor och en liten. Walter, är det du som är där? Jag är borta. Nu är det nästan som att de tar i varandra. Så att de håller på huvudet. Oj! Så att det tar på huvudet. Ja, ser du. Vad är det där? En del av mig vill öppna den här dörren. Och en del av mig, det tar emot ganska mycket också. Ja. Jag vill inte gå ut genom den här dörren. Vadå? Nu blir det tvärtom. Jättesjukt. Ska jag ställa ut några instrument där, kanske? Oj. Det är som att det är någon som följer efter. Ja. Och det är ingen fokus. Det är någon som är nyfiken. Ja. Oj, det är verkligen ingen fokus. Nu. Hörde du hallen? Det var någonting som dunsade, va? Jep. Mm. Jag vill gå fram till trappan och stoppa den här. Det var också jag. Det där var inte jag. Däremot. Vad var det för något? Bollen flög ner från trappen. Nej, men sluta. Nej, jag skojar inte. Nej, men sluta. What the fuck? Och du la den stilla? Ja! Men gud. Ja, det är ju bara att gå dit och rätta till den då. Men fy. Du! Kom hit Julia, fort som fan! Kom hit Julia! Den är trasig. Kom hit. Den är trasig. Alltså kom hit! Visst har du filmat allt där i en frekvens? Jo. Det här är det sjukaste. Den är trasig. Åh fy fan vad obehagligt! Alltså. Okej. Herregud. Och den blinkar ju i trappen. Gör den det? Den trasiga bollen ligger och blinkar. Ja. Jag la bollen i trappan. Ja. Den har gått sönder. Och sen när jag gick dit, då trodde vi trodde att bollen ramlade ner. Ja. Nej. Men, och jag la den på det där trappsteget. Bollen föll sönder. Nej. Jo. Och vi har fått allt på film. Har ni på film att den föll sönder?
Jag kan väl säga så här, om man ska summera den här utredningen. Det var väl bra att vi absolut sprang ner till pressgården igen. För att vi fick ju otroligt mycket saker där. Vad ska jag säga? Det var ju långt ifrån vad jag hade förväntat mig. Det hände ju hur mycket grejer som helst. Alltså, prästgården var ju helt galen. Alltså, grejerna avlöste ju varandra bara hela tiden. Så att det var ju... Jag hade ju förväntat mig en lugn utredning och inte jättemycket resultat, sådär instrument som går igång. Men det var ju helt galet. Alltså, det var ju smällar och det var... Saker gick sönder och det var instrument som spelade överallt. Alltså, det var ju helt sjukt. Så att det var ju en helt annan karaktär än den första gången. Utredningsmässigt så skulle jag väl säga att jag har aldrig varit med om att det är så mycket instrument som reagerar samtidigt. Och om man tittar på periskopen, så periskopen är ju ett verktyg som vi är vana med. Ja, inte snål, men ja, det händer inte ofta att man får så mycket utslag på dem. Och när man får dem så blir man ju väldigt glad. För man vet hur pass svårt det verktyget är att ge ett utslag. Och här har vi liksom mer eller mindre allihopa fått massvis med utslag under hela kvällen. Ja, men en grej som var rätt sjuk var ju när jag och Samir var inne på vinden. Då var det ju... Då fick vi ju båda... Det var ju som att vi drog efter andan samtidigt. Alltså helt oberoende av varandra. Det var inte något instrument som lät just då, utan det var som att vi båda bara... Och så fick vi världens rysning. Och det var ju lustigt att det hände just exakt liksom samtidigt. Och så, ja, det var konstigt. Jag har ingen aning om vad det var, men det var skumt. När vi står där på vinden och man känner liksom det här med det där hörnet. Man har hört mycket om det där hörnet. Man har sett folk ta bilder och man har sett skuggfigurer där. Och i samband med det och att vi hade flyttat dit instrumenten så fick vi ju väldigt mycket utslag. Och det var en konstig känsla också att det pendlade mellan att det var obehag till att det kändes som att man inte ville gå ut därifrån, utan man ville inte gå tillbaka in i stora rummet som är just bredvid där utanför dörren, utan man ville snarare stanna kvar inne på vinden. När vi gick uppe med SLS-kameran och mappade upp två stycken samtidigt, det såg ut som att det var en stor och en liten, och den stora var som att den höll på huvudet på den mindre figuren. Det var ju också... Det var konstigt. De här två husen är mer eller mindre fantastiska när det gäller att man vill utforska sin nyfikenhet och se vad det paranormala kan erbjuda en. Och jag tycker den här gången så tog det ett steg upp verkligen mot för föregående utredning när det gäller utslag, känslor, allt möjligt. Det finns mycket grejer som är svåra att förklara när det gäller både vandrarhemmet och prästgården i Borgvatten.